är längre än henne, så det är en välväxt 14-åring. 1,81 lång. Sotiagina representerar Ryssland. Moratsova, Slovakien. Vi har två holländskor. Vi har en fransyska. Vi har Sara Isakovic, Slovenien. Hon har summit 200 frisim tidigare idag. Vi har Popchanka. Med andra ord, två från Frankrike, även om Popchanka är vitryska från början. Moratsova har i många år, allt sedan Sara föddes egentligen, dominerat den här distansen i Europa. Personbästa är 57-20. Det är tillika mästerskapsrekordet. Hon satte det i Berlin. Chantal Grott vann lite överraskande. 50 meter fjärilsim. Bana 3. Inger Decker, regerande Europamästarinna i Budapest. Bana 4. Då vann hon på 58-35. Sara Sjöström satte ett nytt svenskt rekord igår i semifinalen på 58-38. Bana 5. Monchel, Frankrike, har personbästa som är 2/10 sämre än Saras. Drygt 10 år äldre. Bana 6. Isakovic, bana 7. Och Popchanka, Vitryssland, numera Frankrike, bana 8. Bor för övrigt i Skottland. Jaha. Sara Sjöström, första längden talade hennes tränare om. Jo, det är klart, stressar hon den så har hon inte den kraften på andra femten som är hennes stora styrka. Men ja, vi får se. Det blir som det blir. Men hon har allt att vinna och absolut ingenting att förlora. Sara Sjöström i bild. Bana 5. Gråt och Decker. Bana 3 och 4. Moratsova, bana 2. Vi tittar där på de banorna i första hand. Sara start. Mycket bra. Ja, det var det. Och bra. Det är idykt. Mycket bättre än i semifinalen. Den snabbast ifrån pallen. Reaktionstiden 0,73. Ledningen tar Decker efter 20 meter. Sara jämsides med fransyska Monchel på bana 6. Hon är med i loppet utan tvekan. Och inte ser det stressigt ut. Det ser bra ut. Vi ska bara sätta vändningen perfekt. Decker drar upp ett mycket bra tempo. 26-74. Inte riktigt 100, men okej. Sara är tvåa på 27-27. Halvvägs in i loppet. Kan hon ta medalj? Decker är på väg mot guld. Sara är på silverplats. Sara Sjöström inte alls är på silverplats. Decker tröttnar. Sara närmar sig. Decker har ledningen. 10 meter kvar. Sara uppe jämsides. 5 meter kvar. Ska det bli seger? Sara Sjöström. Södertörn missar målgången men vinner ändå. Nej, det är synd. Det. Hon vinner. Hon vinner, säger jag, Kronlack. Hon vinner. Åh, jag tittar fel. Herregud. Mamma mia, vilken påsksmäll detta var. Och hon missar ju målgången. Ja. Hon missar målgången. Vi har en Europamästarinna som är 14 år gammal. Hon heter Sara Sjöström, jag tror inte det är sant. Och Decker tror inte heller att det är sant. Nej. Segermarginalen är 600 delar, Sara. Trots denna märkliga målgång. Ja, hon kom ju alldeles fel in i väggen. Alldeles fel in i väggen och vinner. Hon har ju ledningen där. Och titta, där ska du egentligen gå i mål. Ja, där ska hon gå. Men hon tar det till och vinner. Hon går nästan i mål med huvudet. Ja. Och så överraskad blir hon. Mina damer och herrar, detta är en otrolig sensation. Och det blev tyst i simarenan i Eindhoven. Undra på det. För Decker är tvåa och gråter bara femma. 1962. 1962. För 48 år sedan. 46 år sedan. Så var Elisabeth Ljunggren medaljör på 400 meter frisim i Leipzig. Brons. Det var hon 14 och ett halvt.